känna, känna mina, mina vänner och fans. Yes, nu jag finklet på mig och jag har en blåsisp för att idag är sista december just nu. Ja, den 31 december har året snart gått slut nu. Ja, jag börjar säga att jag börjar säga tack för allt. Här året 2022. Ja, det är då. Tack. Tack för allt 2022. Sen kommer emot nya året. Då är jag, då ska jag byta namn och ska jag göra fler video. Yes. Då säger jag då. Imorgon är första när jag är. Välkommen första när jag är också. Yes. Och då ska jag då säga då. Välkommen nya året imorgon. Ja. Välkommen 2023 imorgon. Ja. Den här vloggen handlar om tack för allt 2022. Gott nytt år till mina vänner, till här alla mina nya vänner. Ja, gott nytt år till er. Ja. Mm. Gott nytt år till er. 2022 till 2023. Ja. Nya året ska jag fortsätta spela min Xbox. Ja. Och jag fortsätter med mina jag fortsätter mitt fotbollen. Ja. Och bomblin också. Yes. Jag börjar. En kan jag lämna. Det är. Kan jag lämna. Innebandy ska jag lämna för mig. Ja. Det är min nästa löfte. Nyår löfte också. Den ska jag sluta med. Ja. Jag tar två grejer bara istället för mig. Ja. Då går jag börja då. Gymma på onsdagar. Istället. Ja, för banden. Ja. Då säger jag nu. Då börjar jag lite kort video bara. Ja, jag säger då. Tack för allt 2022. Gott nytt år till allt till er, mina vänner. Ciao. Från Nisfors. Här är Nisflock 2022. Tack för 2022. Snart byter jag namn. Snart. Imorgon kan jag göra det. Ja. Jag säger då. Ciao. Tack för allt. Tack för allt. Här är ett mitt AI. Och jag var med på DIF-sidan också. För Djurgårdssidan. På Insta. Ja. Då jag var med där. Ja, här är ett mitt om. Ja. Jag ser nu. Tack för mig. Ses. Nästa kommer är nya året. Kommer. Kör jag. Ja. Ciao. Gott nytt år, mina vänner.